Stockholm är Sveriges farligaste stad. Här begås flest mord, rån och andra våldsbrott. 1300 poliser arbetar i yttre tjänst här, och under våren och sommaren 2017 har vi fått följa ett antal av dem som jobbar i några av de mest brottsutsatta områdena. Södertälje, Rinkeby, Södermalm. Öppna dörren, annars kommer insatsstyrkan bryta dörren. Och Botkyrka. Genom Stockholmspolisens ögon får vi en unik inblick i ett allt hårdare samhälle. I en ständigt växande stad fylld av vilsna själar, våld och kriminalitet. Jag älskar Stockholm. Jag tycker att det är en fantastisk stad. Rent polisiärt, där har jag lite en annan uppfattning. Åsegatan 194, kom. Ibland känner jag att mitt jobb går ut på att skydda folks bubblor. Att folk ska få leva i deras bubbla. De ska inte riktigt vara medvetna om den verklighet som jag ser. Emellanåt så åker man på saker och ting som man kan inte beskriva för människor som inte är poliser, det som jag och mina kollegor ser. Jag vill inte prata med dig. Jag kommer sitta med dig bak, vare sig du vill eller inte. Jag tycker det har blivit råare. Det är mycket mera skjutvapen, det är grövre våld. Attityden mot oss, attityden mot ordningsvakter och väktare och attityden överhuvudtaget har blivit mycket tuffare. Kriminaliteten har blivit grövre och våldsammare, och tillgången på illegala vapen växer i Stockholm. Det innebär nya stora utmaningar för polisen. Han ska ha en kniv på sig, en fickkniv. Det som tidigare var ett relativt ofarligt rutiningripande kan idag vara förenat med livsfara, då fler och fler beväpnar sig med allt från knivar till skjutvapen. Det är ju lite oroligt i samhället idag överhuvudtaget. Och jag tycker inte den oron var så påtaglig när jag jobbade ute. Det fanns ju jobbiga områden då också. Men det var väldigt sällan jag hört talas om en skottlossning, att någon använt vapen på 90-talet. Så angreppen mot polis har ökat dramatiskt. Vad håller ni med? Vi ska prata om honom, vi ska snacka om honom. Man måste ju ha ögon i nacken nästan. Och man måste ju ha ett väldigt stort säkerhetstänk. Och jag upplever att det är tuffare att vara polis idag än bara för 20 år sedan. Antalet dödsskjutningar och skottlossningar fortsätter att stiga i Stockholm. Flera av dessa är gängrelaterade. På 5 år har andelen beslagtagna vapen ökat med närmare 50%. Men det är få beslag jämfört med mängden vapen som är i omlopp. Att allt fler är beväpnade har gjort polisyrket mer utsatt. Och idag måste polisen räkna med att personen de griper har någon form av vapen. Det är en aggressiv man i Hammarbyhöjden. Beväpnad med baseballträ som slår sönder bilar. Han har flytt från platsen, troligtvis på cykelgång. Är du helt dum eller? Ut med armen för helvete! Snälla. Nu gör jag så här, för nu är jag trött på dig. Gör så här. Så. Jo, då gör jag visst det. Så. Klart. Trots polisens övertag så vägrar den misstänkte mannen ge upp. Poliserna väljer då att använda pepparspray. Den här mannen står under en bro och tittar på oss. Så vi börjar jaga efter honom. Han cyklar in på skolgården och vi skriker stanna och allting, men han skiter ju det och han kör vidare. Vi ser han flera gånger. Det är lite katt och råtta lek. Till slut när vi kommer här så lyckas vi faktiskt trycka ner honom här mot stängslet i buskarna. Hör det?
Nej, jag bara får andas. Gör inte om det där. Nej. Bra jagat. Jag tänkte att vi måste få, för nu har vi täckt hela där. Plötsligt händer något som får allt att ställas på sin spets. Du har en pistol här. Fan vad dum det är! Det är ingen vanlig prick. Nej. Det. Varför åker du omkring med en pistol för? Nej, det är en som jag ska ge till min grabb. Är det en konstig pistol? Ja. Varför sa du inte det då? Du ska fan med säga till nästa gång du har ett vapen på dig. Vi kunde ha skjutit dig, fattar du det? Ja, förlåt då. Ja. Hade han viftat med den pistolen när vi griper honom, då hade han blivit skjuten. Och det, jag blev lite upprörd där och jag blir fortfarande när de inte säger vad de har. Det kunde sluta med skottlossningar. Jag ska hämta lite. Förlåt henne. Det är så jävla dum. Inte säger att han har en pistol, det gör mig fruktansvärt irriterad. Öppna ögonen. Det är bara vatten. Så kommer det släppas lite där snart. Vi vill inte få några mer överraskningar nu. Jag vet, du har så jävla ont. Ja, jag vet. Ja. Vänta lite. Kan du bara... Ja, du kommer på sig. Men det kan du spraya lite till? Ja, jävla ont i huvudet. Pepparspray slår framförallt mot ögonen och effekten är paralyserande. För att få bort sprayen tvättar polisen mannens ansikte med vatten. När han lugnat sig kan de reda ut vilka bilar han slagit sönder. Vad är det för typ av bilar och vad stod de ungefär? Jag vet inte, det var gott. Nej, men det var hur många bilar ungefär var det då? Två kanske. En, två, fem. Ja, tar du över lite bara. Vi åker till Västberga med han gripen. Han har hittat minst två bilar i alla fall som är sönderslagna. Och så har han själv erkänt för mig att han har slagit sönder minst två bilar. Och så har vi lite annat på honom som vi kommer låsa innanför. Så det känns bra. Mannen dömdes senare i Solna tingsrätt till skyddstillsyn, förstöld, skadegörelse, brott mot lagen om farliga föremål och våldsamt motstånd. Bra jobbat, John. Det gick ju bra faktiskt. Vakna till lite på morgonen.